gott folk, välkommen tillbaka till Vad fan hände? Ja. Och vad som hände ju, det var att Lawrence Flavor kom ut på Charlottenlund och var fyra på 14-2. Ja, han startade i derbystegen där inne och fick ett bra lopp och kändes faktiskt aktuell när vi gick in i sista sväng. Sen vek jag ut honom in på upploppet och skulle försöka plocka några positioner. Jag tyckte inte jag fick det svaret som jag hade räknat med. Så att ett fjärde pris var väl, det var väl godkänt, men inte mer. Nej. Jag trodde faktiskt också på lite chans där. Ja. 450 kvar. Ja. Ja. Men vi tar ner tag med den fina Lawrence Flavor. Sen kom körde vi till Halmstad och där hade du Global Eclipse i lopp 1, som var 3 på 17-8. Hon debuterade, höll upp ledningen från innerspåret och blev utmanad till slut. Vi körde inte så fort utan det var en snabbare sista 700. Och hon uppförde sig väldigt bra tycker jag, Eclipse. Det var några omstarter, hon fattade direkt hela tiden vad hon skulle göra och satte inte en fot fel någonstans under hela dagen. Så att, stort A i uppförande. Sen hade jag väl hoppats på att hon skulle vinna. På Halmstad senare så kom My First Lady ut och var sexa på 16-4. Ja, hade bakspår och lite stökiga hästar framför henne i starten så det gick inte att ta några positioner där. Och sen när jag styrde på så fick jag svar av fel hästar så att det var trafikproblem hela sista sväng där och sen spurtade hon jättefint när hon väl fick fritt skottfält. Mm. Jag var nöjd med det. Så hade vi en galopp på Peak Cashflow som blev diskad. Ja, Peak Cashflow är väldigt speciell. Också Ready Cash. Och vi ger upp nu. Ja. Hon går hem till stuteriet och vi har provat nu så många gånger. Och det har väl inte, man kan säga att det, hon har så mycket temperament emot sig så att fördelarna orkar inte dominera. Utan hon, nej. Mycket speciellt. Så måste man göra ibland. Ja. Sen kom Charlie ut och galopperade. Så bra ut. Stefan Persson som körde tyckte han Jarle kändes fin i världen, eller i provstart och första 1500. Sen den sista sväng så började han tappa spänsten. In på upploppet så gick det inte längre att han galopperade som slagen 150 kvar. Och jag satt ju precis bredvid honom då med Make or Break SAS. Jag satt ju ryggledaren och, och ja, han annonserade en bit att aktionen inte stämde. Så att vi har jobbat nu med Jarle efter starten och det tar ett tag innan han kommer ut igen. Mm. Make or Break SAS som var med samma dag för 2 år på 15-8. Ja, gick ju mål med alldeles för mycket krafter kvar om man säger så. Loppet blev ju lite bluffartat alltså där. Va? Det är ryggledaren och sen inget tempo och sen en snabb avslutning. Mm. Han var fin. Ja. Mm. Valerän var trea på 14-2. Nu börjar det likna något. Det var den Valerän vi trodde vi hade fått in i träning. Det var en rejäl avslutning sista 700 och hon var inte slagen mycket heller av varken vinnaren eller andra priset. Så ser smidig och fin ut. Ja, det var ett fall framåt. Ja. Till det ordet gott, du var tvåa på 13-6. Börjar också komma i form nu. Har inledde ju i fjol när hon kom till oss på ett bra sätt. Och vann på en 11-tid och det kändes som att hon henne skulle kunna få kul med. Sen har hon inte gått upp, behållit den formen, men den här avslutningen var ju bra så att det var det bästa loppet i år från Tidores sida. Jag ska tillägga att det var på Åby då. Mm. Och så hade vi en till häst på Åby som är Siena. Ja. Jag hade ju startsnabb häst från innerspår och en spårtrappa och det är klart jag kunde ju ha behållit ledningen. Nu gick det 1-8 fast jag släppte ledningen. Men om man inte släpper ledningen med en het häst på Åby till favoriten med Open Stretch och 1600, ja, då finns det aldrig någon anledning att släppa. Så att då blir man ju lite förklarad dummas ju. Ja, det kanske man kan skita i, men liksom för hästens skull så är det ju en utbildning i att gå i rygg och inte ligga på så hårt och vänta och spara krafterna in till upploppet.
Nu höll ju inte favoriten så som spelarna och jag hade hoppats på. Så att vi var ju liksom, det var ju omöjligt. När vi väl fick lucka så var ju Wim Pall halvvägs till vinnarcirkeln. Så att det blev lite bråttom där att både byta spår och ta upp jakten. Och då rumplade hon till och hoppa med krafter kvar. Men jag var inte nöjd med aktionen fortfarande. Hon är knepig sena. Snabb är hon ju, men hon travar inte klockrent. Och vi ska jobba lite vidare med... Märker du sånt också i träningen? Nej, såg vi värmningen på henne? Ja, det var ju otroligt bra. Kände som att hon kan inte förlora. Nej. Det var som ett pistolskott i värmningen. Jag släppte av henne en liten bit. Alltså, då är det 1, 2, 3, 4. Men det är lite tävlingsnerver och stress och sådär. Men flera saker var bättre än tidigare med Sienna. Så att, jag tror att vi kommer få det att funka. Mm, okej. Okay. Bra, då är vi klara med dem. Då går vi över till tittartävlingen förra veckan. Det var ju så att vi det var lite tekniskt ohöld, som danskarna säger, på andra delen förra veckan. Men vi ska i alla fall nämna att förra veckans vinnare, där jag sökte en kusk, det var den enda som kunde lista ut detta, en smart tjej, Erika Pajari, som gissade på välkörande Gustav Johansson. Mm. Och Erika, du får en friplats till vår sammankomst på Kämpar med lite matdryck och hästkörning. Vi återkommer med dag och tid senare. Nästa vecka återkommer vi med det. Ja, kan man väl lagom. Vi spikar datumet då. Ja, mm. Bra. Mm. Ja. Kappo, han fixar detta, vet du. Ja, sen har vi tittarfrågan, när den kommer till dig. Friidrottslöpare har små piggar under skorna när de springer för ett bättre grepp. Hur skulle det fungera på hästar? Det skulle fungera... man kan säga att det är ungefär som brodd på vintrarna. Mm. Och då, brodd använder man när det är en kärle i banan. Mm. Och under det översta ytlagret då, på ett par centimeter, så är det alltså fruset. Och för att få fatt i banan med baksteget då, så har man brodd som liknar då spikskor. Mm. Men är det ingen brodd, förlåt, är det ingen kärle som på sommarhalvåret, då får inte spikarna eller brodden fatt i banan. Mm. Då är det bättre med greppskor. Och greppen är väl ungefär en, vad ska jag säga, 4 centimeter lång eller så där. Mm. Sitter fram i tån. Mm. Så att när hästen skjuter ifrån, så går det ner i den här vattnade stenmjölet och får tag i det. Mm. Det får inte släppa. Det är väldigt tröttsamt. Det är så knallhårda banor är inte bra där också. Men lite, ja, för fäste, en hård bana som typ när det har regnat eller håller på att regna, den ger i alla fall fäste så det räcker. Mm. Men om en häst inte får fäste, då blir den väldigt trött i förtid. Ungefär som att åka skidor med bakhala. Mm. För dålig valla, dålig fäste. Mm. Då släpper jag den. Jag åker inte upp för skidor. Nej. Jag åker bara nerför. Okay. Mm. Man kan åka så också. Nej, det kan man inte. Men greppskon är bättre än en spiksko eller brådsko om det inte är kärle i. Mm. Okej. Okay. Bra. Då. Så, alltså, har ni fler frågor så bara kom in med dem till rutger@lovgren.se. Så tar vi upp dem här i programmet. Vi har en till punkt innan vi ska stänga igen webbtv:n för den här veckan. Och jag skulle gärna vilja att vi tar upp ämnet Tyler Gate. Mm. Det är ju en surrealistisk situation detta. Att hur det kan ta sådana vändningar. För oss som har perspektivet att vi har hållit på med trav i hela våra liv. Vi har sett tusentals travlopp. Så är det helt obegripligt hur det kan bli en sån vändning. Nu i efterhand, ska vi ta det i rätt ordning, så det fanns märken på en häst efter ett lopp som Tyler körde för 2 år sedan, som då han fick böter för utav måldomaren som han betalade. Och banveterinären lämnar in en polisanmälan till länsstyrelsen gjorde något utav dem. Och på grund av märkena så blev han då alltså fälld för ringa djurplågeri och fick ju då 40 dagsböter
9000 kronor. De betalade han också. Tyler ville bara lägga det här bakom sig och gå vidare. Han gjorde inte som Johan Untersteiner. Han överklagade inte. Johan och det var, bakgrunden var ju så här att länsstyrelsen hade en drive 2021 att polisanmäla så många ryttare och kuskar de bara kunde komma på. Och flera utav de här kuskarna, det gick ju då till tingsrätt och då blev de friade. Johan Untersteiner och Tyler blev fällda. Johan valde att gå vidare till hovrätten, där vann han. Det åtalet lades ner och Johan är nu oantastlig. Om nu funkar det så med juridik, har ju Tyler fått lära sig och vi också, att om du betalar dina böter och inte överklagar, då öppnar sig en fallucka. Ja. Så då blir du arbetslös. Då är det fritt fram att för länsstyrelsen att utfärda djurförbud. Så som de läser paragraferna så ska det nästan vara automatik. Att är du fälld för djurplågeri så ska det vara automatiskt djurförbud. Så är inte lagen skriven, men så är den tolkad utav länsstyrelsen i Kristianstad. Så att nu har vi advokat, med advokathjälp ansökt om inhibition och överklagan. Överklagan, det gäller ju att då få upp detta till nästa, eller till förvaltningsrätten, att de tittar på detta och säger, kan det inte verkligen stämma? Men innan dess så kan man få en inhibition, och det betyder att en domare själv i förvaltningsrätten tittar på caset och kollar, finns det någon överhängande risk att det här upprepas? Nu har det gått 2 år och innan dess hade det gått då flera år från att Tyler började köra utan att han har haft några anmärkningar på sina hästar som han har kört. Så detta var en engångsföreteelse. Och dessutom var det så att när ST märkte att det var hästar med märken efter loppen, så började de titta på vad var det som låg bakom det hela. Och då gjorde de en ganska grundlig undersökning och kom fram till att det var ju alltid samma typ fabrikat av körspö inblandat. Och de kallas för lackade körspön. Ja, det var det som de förbjöd. Ja. Så att ST har ju då förbjudit det från och med 1 mars i år. Och Tyler hade ett lackat körspö. Det hade nästan alla som körde lopp då. I alla fall alla proffskuskar och så. Det var nästan det helt dominanta fabrikatet. Så att av den anledningen så är ju då inte någon uppenbar risk för upprepning som då lagtexten säger. Så att vi hoppas just nu i detta läge att han ska få en inhibition. Då kan han gå tillbaka och jobba och sen avvakta till förvaltningsrätten har då avgjort det. Och då får man i förvaltningsrätten lägga fram alla aspekter och åsikter, och det kommer ju även då länsstyrelsen göra. Så att men det, då, det är det så som situationen ser ut idag, och det tar ett par veckor innan man får besked på eventuell inhibition. Och kommer inhibitionen så får han börja jobba igen med, ja, med djuren. Ja. Och då kan man säga, då fryser man, då blir det ungefär som att ett överklagande i en tingsrätt då. Det verkställs inte något straff då. Ja. Nu kallar de det inte för straff, de kallar det för ett beslut. Och med en logik som ingen annan hänger med i, så anser de att det är ingen bestraffning att få ett näringsförbud. Att du inte får lov att jobba med det du har utbildat dig till och investerat varje vaken timme i hela ditt liv. Jag läste deras beskrivning utav fallet och varför det inte var någon bestraffning och varför det inte var något straff, utan, men som sagt, det är nog svårt att få igenom den åskådningen, för att om du kastar ut en 26-årig kille på gatan och säger att han får inte lov på 3 veckor, så får du avveckla allting, du får inte lov att jobba med det du har utbildat dig till,
Är inte det en bestraffning så vet jag inte, jag ska säga det är den tuffaste, bestraffning. Den tuffaste bestraffning som det finns ju också inom, det ska man säga också, att inom juridiken så finns det någonting som kallas för proportionalitet i bestraffningen, att du ska inte få lagens strängaste straff att du kör mot rött ljus. Nej. Ja, precis. Så att det får vara i proportion till vad man har gjort. Exakt. Och där kommer det att tvistas om då i en förvaltningsrätt. Men jag tänkte på får inte Taylor vistas nu bland djur då? Ja, alltså det är väldigt oklart vad det här innebär, djurförbud. Men han får inte ha kvar sitt fölsto. Han får inte jobba med hästar. Var han får vara någonstans? Får han vara på en stallbacke? Ska han stå på publikplats? Som en jättebrottsling. Ja, precis. Va? Det finns inga sådana direktiv utfärdade. Och vi vet ska han ha en dräkt på sig, en björnligan dräkt också? Eller? Ja, kan nästan tro det. Man skulle nästan kunna tro det. Okej. Men vi håller tummarna för Taylor då. Ja. Och för Stallögen att få tillbaka den här fantastiska hästkaren. Ja. Ja. Har du något mer att tillägga, Joakim? Nej, jag tror vi fick med alla punkterna. Bra. Då får ni inte glömma bort att skratta, för det förlänger och förbättrar livet. Sköt om er, ha det bra. Hej då. Hej då.